Hej, Therese här. Idag tänkte jag att ni skulle få vara med mig när jag sminkar mig. För att jag tyckte det skulle vara kul att testa på att göra en sminkvideo. Jag vet själv att jag älskar att sitta och bara slötitta på någon som sminkar sig. Sen kan jag börja med att säga direkt att jag är ingen makeupartist. Och så här sminkar jag mig. Så, då kör vi! Jag kommer att börja med primer från The Balm. Och den smetar jag in lite överallt i mitt face. Om ni tycker att jag ser röd ut i ansiktet, alltså mer än normalt sett, så kan det ju vara för att jag sitter bredvid den här varma kaminen här. Och jag tänkte att det skulle vara snyggt i bild, men jag vet inte fan om det var en bra idé alltså. Jag är jättevarm nu. Men, allt fler. Så, nu känns det som att jag har fått det överallt. In my face. Då går vi vidare till foundation. Och där använder jag foundation, Acne Fighting Foundation från ELF. Zoe. Och för att få ut den så bara en vanlig beauty blender. All over. Ska jag ha min lilla fuskspegel här också. Och jag är ingen jättefan av foundation egentligen, för att jag vet inte. Jag har nog inte riktigt hittat någon så här superbra ton till mig. Men den som är klart bäst är faktiskt den här. För den är supertäckande. Och det gillar jag. Om jag ändå ska använda en foundation, då ska den vara täckande. Jag börjar ju bli till åren också. Så att jag har ju såna här jättefula smile-linjer. Som ni ser. Och de tycker jag blir ännu mer markanta när jag använder foundation. Men... ja, that's life. Oj, det blev lite för mycket också, såklart. Whatever. Ja, tycker ni som jag att det är skönt att det har blivit ett nytt år? Inte för att 2016 var dåligt på något sätt, men... det känns alltid skönt tycker jag när det är första januari. Man får liksom starta fresh på en ny kula. Nya möjligheter liksom. Så att, det gillar jag. Och nu har jag plockat i julen. Det är också väldigt skönt. Och fått det gjort och städat och så vidare. Har ni några nyårslöften så kan ni väl kommentera nere i kommentarsfältet. Det är alltid kul att lyssna på nyårslöften. Jag är lite sån här att jag avlägger oftast inga nyårslöften eftersom jag håller dem inte. Jag håller aldrig något nyårslöfte. Många gånger så har man ju så här, man ska börja träna, man ska äta bra och da. Men alltså det håller en månad, sen är man där igen. Nu måste jag sänka kaminen här. It's too hot. Så. Foundation is on. Så. Och för concealer så använder jag Bare Minerals Stroke of Light. I färgen Luminous 2. Och bara klenar ut det liksom. Här blir jag väldigt röd vid näsvingen eller tippen eller vad man säger.
Så därför jag alltid har concealer, oavsett om jag har foundation eller inte. Och det är samma sak under ögonen. Jag har väldigt mörka ringar under ögonen. Så det täcker jag också alltid. Oj. Finns i min kära lilla spegel. Lite mer. Snygg man är nu. Och lite på näsan. Tjusigt. Åh, beauty blender. It's my favorite tool. Varför pratar jag engelska för? Det bara blir så liksom. Så. Och för att sätta detta lite grann så använder jag mig av ett transparent puder från Maquillage. Och det är superbra. Väldigt fint, som bakpulver nästan. Och transparent. Och det tycker jag att ett puder ska vara. Man vill inte ha någon färg i puder. Så en fuktig beauty blender. Och så bara doppa i den där. Och tryck fast under ögonen. Lite för lite. Och bakar det här en stund gör jag faktiskt. Eftersom jag har, som jag sa förut, så har jag väldigt mörka ringar under ögonen. Och jag brukar få såna här små rinkor eller linjer där allting lägger sig under dagen. Så därför bakar jag min concealer. Men bara under ögonen. Så, snyggt. Sen får det ligga där när jag gör min ögonskugga innan jag tar bort det faktiskt. Men först ögonbryn. Och alltså, innan vi börjar, jag är värdelös på ögonbryn. Var snäll mot mig. Och jag använder faktiskt den som ni ser, som jag använt länge. Det är en ögonbrynspenna som kommer så. Från H&M. Den heter Eyebrow Liner bara. Jag kan inte riktigt se vad det är för färg på den, för att den är som sagt väldigt använd, men Och jag är kass på att göra ögonbryn, men det ska gå snabbt, så att jag gör så här. Jag bara så här gör jag. Så blir de. Och för att sätta detta lite nu då. Jag har väldigt spretiga ögonbryn. Eller liksom hårstrån i ögonbrynen. Så jag måste sätta det. Och det gör jag med Isadoras Brow Shaping Gel. Så, mina ögonbryn. Inte så snygga, jag vet. Men så gör jag dem i alla fall. Cheers! Cheers!
över till ögonskugga från Makeup Revolution. Den visade jag i en film från Coco Panda där jag hade köpt den här och fått hem den. Jag har testat den lite nu och I love it. Jag älskar den. Så här ser skuggorna ut. Finns allt du kan tänka dig här. Hej hej på er. Så nu tar vi lite ögonskugga med en borste ifrån Real Techniques. Ämde bara borsta därifrån. Vilken ska vi ta? Jag tänker mig ändå lite neutral. Vi kommer köra de här skuggorna. Kanske lite på den. Lite brunt. Det här är jag heller inget proffs på, så att jag liksom bara kör lite freestyling. Upp i globlinjen. Och när jag liksom har lagt mitt första lager av skugga, eller vad man ska kalla det, då tar jag bort mitt puder under ögonen. För nu får det vara bra. Och överskottet liksom bara jag kör runt lite så här. In my face. Och som ni ser nu, så ser ni att nu har de här veckan blivit väldigt tydliga. Och jag hatar det, men alltså, jag ser ut så. Jag kan inte göra någonting åt det. That's me. Så, då fortsätter vi med lite ögonskugga. Bara bronsa upp det lite grann. Så, vad tycks? Och sen ska vi ju göra under också. Och då använder jag också en pensel från Real Techniques. Som ser ut så. Och den här heter Shading Brush. Den använder jag till mina undre. Alltså under ögat här för att få ut färgen lite. Samma färg. Så. Efter det här steget så brukar väl många alltså ta lösa ögonfransar och så vidare. Och jag tycker att det är skitsnyggt. Men jag är värdelös på att sätta lösa ögonfransar. Och det tar mig en evighet. Och får jag till en perfekt så blir den andra kass. Så att det struntar jag i. Jag får helt enkelt leva med de korta fransarna jag har. Och det tar jag sen. Nu brukar jag göra min contour. Och den gör jag faktiskt med den här borsten från Real Techniques. Och det jag använder mig av är Bahama Mamas från The Balm. Den är kall i tonen, vilket är perfekt till contour. Så det är bara att smaka på lite. Det här är också svårt. Jag liksom bara lägger lite på käklinjen här. Och samma sak på andra.
vi ha lite rås. Och så The Balm Hot Mama. Och den ser ut så här. Den är fantastiskt fin tycker jag. Sen kan man ju tycka att nu när det är så varmt här inne så behöver jag ingen blush. Men ja, vi kör ändå. Sånt. Ser ni att den är lite skimrig? Sen har vi highlights. Också The Balm Mary Luminizer. Jättefin. Superfin. Med en sån här borste. Det råder ju delade meningar om det här med highlight. Om man kan få för mycket eller inte. Men alltså jag är lite så här. Jag brukar lägga det ungefär likadant. Och sen lite extra om jag ska gå på något party eller så. Annars så tycker jag att det är jättefint med highlight. Så jag har valt dem som inte tycker att man kan få för mycket antagligen. Och jag kommer att lägga lite på näsvingen också. Här. Lite på tippen. Och lite här uppe. Så. Sen ska vi ha lite highlight uppe vid ögonbrynen också. Lite granna så här. Och nu, mina damer och herrar, så kör jag en setting spray från NYX. Och den gör jag innan mascaran, för jag gillar inte när det kladdar. Så det kör jag nu. Och det är liksom bara spraya. Åh, vad skönt det var nu när det är så varmt här. Åh, härligt. Och så får jag liksom torka till lite. Innan jag kör min mascara. Och mascaran som jag använder just nu är från L'Oréal Paris. Och den heter False Lash Wings Sculpt. Ser ut så här. Och borsten ser ut så. Så nu kör vi. Och liksom. Med mascara. Utan. Aj. I ögat. Oh my god. Gråtattack deluxe. Åh. Stackars mitt öga. Och så har jag inga tops här. Men. Fan och. Sen har jag faktiskt en annan mascara. När jag gör mina underfransar.
Och det är en mascara från Max Factor som heter Masterpiece Glamour Extensions 3-in-1 Volumizing Mascara. Det ser ut så. Och den tar jag på mina undre fransar. Oj, oj, oj. Så det kan bli... Nu är det bara läpparna kvar. Och jag testade faktiskt på att skicka hem Glossy Box. Jag fick hem nu i december. Och i det paketet så låg det här läppstiftet. MDM Flom. I färgen Bossy. Och det är så snyggt. Jag har inte testat det som ni ser. Det ser ut så här. Så nu kör vi. Och nu körde jag ingen läpppenna eller någonting under. Men det kan man ju göra. Och som ni ser så har jag vintertorra läppar. Så vi får se hur resultatet ser ut sen. Vilken fin färg. I'm in love. Och det var det. Här har ni en sminkning från mig. Hoppas att du tyckte om videon. Och gjorde du det får du jättegärna lämna en tummen upp. Och en kommentar i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Hejdå.